Rosor na blommar igen. Doften är under kantad av rosor och lång. Tycktes mig vägen en gång. Rosor, miljoner, miljoner av rosor strör. Dofter i vinden som kärleken stund om minera, minera, ge mig en doft igen. Den som jag fann hos den första kärleken. Hej, du spelar man, kan du svara på min fråga? Det är ju.